Hej hej och välkomna ska ni vara tillbaka till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Och idag ska vi faktiskt köra lite tipsimulator. Och det har nämligen kommit en en rätt så stor uppdatering vi ska bara glå igenom här också lite snabbt. Ja, det var allt då. Play. Så vi kör på en säsong 2 tänkte jag. Eftersom jag satt och kollade på Steam häromdagen blev det väl typiskt. Och då såg jag att de har till och med lagt till en... Vad heter det? Det heter så mycket som en stad till. Så nu ska det då finnas tre städer. Tror jag det blir. Om jag inte är helt ute och cyklar nu. Det är mycket möjligt. Och sen kan det ladda färdigt då. Escape. Quickslot. Nej. Quickslot by the way. Så. Kan man inte... Wow. Q. Ja, men den... vänta. Loot tools, bla bla bla. Wow, vänta. Hallå? Så. T för quickslot, bla bla bla. Mm. Om jag vill... Nu har vi tappat oss här lite, ser jag. Item skill. Notes, game. Game. Hmm. Ah, ja, skitsamma. Så, bam. Så... jag är inte här. Men F. Ja, precis. Så. Ja, eftersom... Jag tänkte eftersom vi körde typ aldrig färdigt sist då. Oj. När vi körde, men det var ju som sagt för att... Oj. Time to redistribute a little wealth. Det är tomt där, va? Oj. Vänta. Men det var ju som sagt för att jag körde om datorn och sen så... så sparades inte det i Steam-molnet utan det sparades bara bail, lokalt om man säger. Den sparas bara på datorn, alltså inte i Steam-molnet eller vad nu heter. Den vill jag ha något mer vi kan ta här. På toan fanns inte heller nå. Vi gör så. Där kom vi ifrån. Mm. Har jag öppnat det? Fönstret. Åh, hej. Nej, det gör inte. Ja. Eller, det fönstret går inte. Så. Så. Pam, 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 pam. Och sen. Så. Nu ska vi då ta bilen. Och. Så. Men denna staden. Körde vi ju då som sagt helt färdig då sist gång när vi körde detta spelet.
Zeus. Ding, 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 ding. Ey. Nice. Och sen. Good job, man. Good job. This just might work. Go get some sleep and we'll pick this up in the morning. 12 A. Nej. 6. Steal. Close. Right. Då kan vi ta och köpa den också. För den var inte så farligt dö. No hawk you looted the pawn shop first. Så nu ska vi då åka till Spam Shop. Så. Welcome back. Så. It's time for Greenview 109. Story still. Old TV. Så vi ska då till dit. Vad sa vi? 109. 109 är då första huset här. Jajamansan. Jag ska bara leta upp. Parkera. Här lite. Så. Och sen dess. Jag misstänker att detta är 109, va? Ja. Och sen. Nej men. Ja. Jag gillar dock inte redigt att vi. Oj, fel. Att vi har råkade. Vänta, här ligger något. Där ligger nyckeln hit. Skitbra. Pengar. Man tackar, tackar. Vad har vi här? Nothing. Cash. No. Undrar man. Nej. De har tagit bort den funktionen alltså. Att du kan lägga dig under sängen. Det verkar inte. Wow, vänta, hallå. Hit ska vi. Det verkar i alla fall inte. Och så startar vi. Och nu kör vi då hemåt. Eller hem. Ja, vi kör först hem. Och kolla om vi ska sälja han. Via Black Market. Eller vad heter det? Black Market. Black Bay. Ja, whatever. Old TV. Yes. Go to Black Bay. I set up. Electronic. Vi ska ha en radio. Rent hug. Now here you can. 110. Okay. Now drive back to 110. Så om vi går. Skills. Oh, vi har låst upp en skill med lockpick. Då tar vi lås den. Nej, vi har ingen mer. Notering. 110 sa vi. Jobb. Okej. Där har vi. Så då bör vi gå till computern. Fel. Hörs på fel. Sex, sju, åtta. Så. Ja, det var. Vi köpte till och med max. Okej.
Nej. Så då. Kör vi igen. Till dit. Mm. Så vi får se hur långt vi då kör idag. Vad var det vi står breakat i 210? Okej. Okay. Där. Ja, vi parkerar här då. Så. Detta var 109. 100. Mm. Nu ska vi se. Nej. Eller vänta. Man kanske. Dusch. Här var tomt. Den vill jag ha. Before you get yourself into trouble, try it on a training lock. I left one in the garage. Så, nej men, den ska vara öppen. Den, det var, det var tomt där, okej. Vi kollar, wow, shit. Vad är detta? Jaha, det är vattenkran, okej. Så. På detta hållet kommer vi inte så jättelångt. Inte det heller. Så. Ja. Så gör vi då. Vänta, vi kanske ska kolla här också. Pam, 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 pam. Så. Nu ska. Då ska vi då ta och köra hemåt. Ja. Det kan vi ta och bli nog bra. Men ja. Så. Tack. Home. Dish. Ej. Mm. Så. You did a good job on that old TV in the empty house. Mm-hmm. Stöga 111. Go to 111 by 7 a.m. and watch. Fler dish. Den är utsåld. Lockpick. Okej. Okay. Så. Skills. Nej, jag har inte gått. Vi tar då först och främst. Och åker till. Nej. Nu blir det ju fel. Hallå eller? Vi backar. Home. Vi kanske ska kolla om vi kan sälja något på i datorn där. Dish. In the Black Bay heter det va? Jajamän. Kitchen. Teapot. Auto. Antique. House. Rip. No way. Va? Vad är detta? Jag har ingen aning. Det verkade vara något nytt. Jag känner inte igen det i alla fall. Spanshop. Tar vi. Och sen. Vilkobäck. Sälj. Så. Nu har vi då 105 spänn. Eller 105 dollar. Dollars.
dit. Så vi kommer nog faktiskt bara typ köra färdigt denna. Vilket hus ska vi till nu? 111. Och 111 då. Finns det ingen? Jo! Dum, pum, pum. Har man alltid kunnat vara i denna kameravinklan eller? Hej hej. Vi tar väl nog bara typ detta. Huset också. Åh. Oh. Vänta. På något. Dusch. Är det ingen hemma eller? Verkar inte som det är någon här. Åh, vänta. 7 AM. Vad har vi här? Vad är klockan i game? Hon är 7 PM. Okej. Fuck. Slänga den där så länge. Var är tvn? Var? Eller, inte tvn utan containern. Här, nej. Här. In. Load från checkpoint. Hur visste de att jag var där? Ja, skitsamma. Då tar vi och sover till 7 AM. 7, där. Sleep. Exit. AM. Så. T. Ja. Vad jag tänkte, det var inte så. Notiser 111. Vad var detta, va? Ja, vi där från. Jag ser inte vad det står. 0 AM verk till 6 0 AM. Da. Och sen sov till. Hallå? Så. 0 AM. Vi slipper sova dit och sen trycker vi så. Om det nu är. Om jag inte. Nej. Det är fortfarande folk där. Den vill jag ha bort därifrån. Hur. Där. Nej. Hur blir jag av med den? SF. Q. Det. Ja, men hur plockar bort saker från quickslotten? Är min fråga. Det vet inte jag i nuläget. Så. Uh-huh.
Vi sätter igång ficklampan så att vi och så han sitter i jag misstänker att han sitter ute. Busted. Och nu. In. Jag är lost. Game. Load. Load checkpoint. Okej. Vad är klockan? Hon är 1. Vi går då tillbaks till 7 AM. Sleep. 7. Där. Sleep. Dish. Så. Vad gör hon då? There's a box in there. Wait for them to leave and get me that box. Okay. Ska ha boxen. Där. Mm. Men då måste vi nåt där. Där, det var bara boxen där, ja. Så vi 9 AM går du ut. Okej. Okay. Så då tar vi och gör som så här. Startar bilen. Sov till typ 9. Sleep. Nu, om det är rätt så är det tomt. Jajamän! Pengar. Tackar. Skräp. Vad är det? Put in the bag. Jag tror... Jo, det var en radio. Jag väntar... Skulle vi inte typ... Vi skulle väl ändå ha... låna en radio. Eller låna. Ja. Känns inte så där jättebra där. Lägger den där så länge. Det ser ut som... Ja. Hoppas han inte upptäcker mig. Så. Och sen. Jo då. Vi kommer nog hem på detta hållet. Jo. Så vi går home. Och sen, vad fick vi för rate? B. Det är inte så illa faktiskt. New Heights available. Så vi ska gå till Black Bay. Okej, Black Bay. Cardboard. Electronic. Kitchen. Auto. Vad är det? Box of shady content. Så då. Vänta, vi måste kolla en sak. Sånt. Settings. Back. Mm? Notes. Mhm. Skill. Den. Stol. Window in the. Aha. Och för att kunna göra det här så behöver vi lära oss hard open. Där har vi den behöver vi då lära oss. Okej.
tar vi den först. Och sen nu behöver vi gå upp en level för att kunna lära oss den då. Okej. Okay. Men det tar vi då, får vi då ta och göra i nästa gång faktiskt. För nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi i morgon i något helt annat på... Nej, i övermorgon i något helt annat på min kanal. Så ni får alltså prassla här. Break of Steel Painting. 100... Vilken var det? 110, va?